Det var en gång en raket som flög till månen. Wow! Rocket launch sequence initiated. All stations control. Hej! Hej! Kom in! Mia, är dräkterna klara? De är fabulous. Toppen! Uppfattat! Christer, är ni redo? Ja, vi är klara. Vistans, är vi klara? Jajamensan! Den här mätan visar hur fantasi omvandlas i raketbränsle. Men allt börjar med en tanke. För att tanken ska bli verklighet måste vi kunna uttrycka den. Tänka kreativt och kritiskt, fantisera, skapa våra egna berättelser och skriva. Då kan tanke och fantasi driva en raket som lyfter både oss och andra. Är ni redo? Ja, vi är klara. Visst oss. Klart vi är klara. Kör! Ready for take-off. Nu är det upp till er. Ja, vi kommer in i slow motion.